Hej hej! Magnus Karlsson här, kallas även för God Glory. Ännu en unboxing-video idag. Och jag var precis och hämtade på mitt lokala Ica två paket då. Som jag inte riktigt vet vad de innehåller, som jag ska erkänna. Men jag tror det är spel eller actionfigurer. Jag vet inte riktigt, inte riktigt säker på, för jag har lite grejer jag går och väntar på. Men vi börjar. Jag börjar med detta, det vita kuvertet. Lite småtrasigt är det, men det går säkert bra. Jag vet inte vad det är för någonting. Kolla vad det är för någonting. Så som en actionfigur. Nu var jag nu. Peter Venkman från The Real Ghostbusters. Han är från Screaming Heroes. Det är där man kan fästa på ett spöke på hans mage och se om funktionen funkar. Jag vet inte riktigt vad funktionen ska göra för nytta. Jag vet inte riktigt om det är hans armar eller vad det är. Jag tycker han är fräck. Fräck, han har en vad ska jag säga, grå väst, gul gödspärsoverall och blåa stövlar. Och så en allmän rädd ut. Det kom ju alla Ghostbusters som kom i den, så alla fyra ju. Jag har en till från den faktiskt. Egon Spengler. Så finns det ju även Ray Stans. Winston Sedmar. Janine Melvitz. Och Louis Tully. De sex finns med serien. Jag tror Louis Tully så kan man kunna sätta spöken på dem med de hålen. Ja, egentligen. Jag har nu väntat två veckor på han. Köpte han från en kille på Tradera. Tänkte vilken lång tid ska ta. Ja, men han kom till slut. Till två veckor här igen. Peter Venkman, The Real Ghostbusters, Screaming Heroes och så även han. Så jag började samfölja på min Real Ghostbusters-samling. Det är väl de actionfigurer jag samlar mest på. Sen så gillar jag även Mask och lite annat. Och Polisium. Det är nu nummer ett för mig, det är Real Ghostbusters. De är fräcka. Jag är jättenöjd. Jag lägger avslutning. Jag har ett kuvert till. Jag faktiskt inte riktigt vet vad det innehåller. Jag vet inte vad ska det kunna innehålla. Jag vet faktiskt inte vad det innehåller. Man köper en hel del Tradera så glömmer man bort vad det är för något. Man köper en hel del, men man bjuder hem en hel del så glömmer man bort vad man bjuder hem för något. Ju. Det här då är den. Det var jättebra. Det är nytillverkad skartkabel till min Commodore 64 som jag har bakom mig. Det var jättebra. Då är det bara nytt nätaggregat jag väntar på från Polen. Sen ska jag kunna spela på min Commodore 64G. Så det blir jättebra. Det gick ju snabbt att få hem den. Ja, det är sån. Rundkontakt och så är det skarten till TV:n. Skarten till den tjock-TV:n. Så det blir jättebra. Jag är jättenöjd. Så var dagens unboxing. Real Ghostbusters, gubbe och skålslätt i kameran 64. Tack och hej! Ha det gott!